läser här att han kan få ett kvartalslån till räntan 2,95%. Vilken årsränta motsvarar detta ungefär om räntekostnaden är lika stor varje kvartal? Och då är det så här att ett kvartal, det är ett fjärdedels år, och fyra stycken kvartal, det är ett år. Så först har han då ett kvartal och så betalar han 2,95% i kvartalsränta. Sedan har vi nästa kvartal, betalar 2,95% i ränta. Nästa kvartal betalar 2,95% i ränta och så vidare. Så man ska göra fyra stycken såna här inbetalningar varje gång, så ska man betala 2,95% i kvartalsränta. Så på ett år då, vilken årsränta motsvarar det då? Jo, 2,95 adderat med procent, adderat med 2,95%, adderat med 2,95%, adderat med 2,95%. Och det här då, om jag räknar det, så är det ju 2,95 multiplicerat med 4, alltså 11,8%. Så svar, det motsvarar en årsränta på 11,8%.